coco. Till ett nytt och glatt glad pack. Det här är det sista programmet i hela serien, så idag borde det kanske vara lite extra festligt. Men det är det inte. Det är precis som vanligt faktiskt. Vi tycker det har varit väldigt festligt hela tiden och vi kommer inte på hur man skulle kunna överträffa det helt enkelt. Där kom den, ja. Det ringer på dörren precis som det brukar. Och du öppnar precis som du brukar. Ja, det gör jag. Henry Fogeljas! Ja, men här, kom in. Hallå Henry, hallå gubbar, hallå kärringar. Namnet är El Paso, ämnet är stand-up-komedi. Du vet det, nya roliga, det kommer in en gubbe i lite roliga stund och står upp hela tiden. Det är klokt, det är klokt. Och det fräckaste av allt, man får röka också, och det är lite fräckt. Ska bara röka, stå kvar, stand-up. Fräckt, okej, vi kör igång. Stand-up, ni vet hur det går till. Jag hänger upp mig på en sketgrej jag har sett. Och så säger jag, ni vet det här va? Och vad trött jag blir. Ni har också sett det va? Okej. Och då när ni också är med på noterna om den här sketgrejen jag har sett. Och vi har förutsättningarna klara så att säga. Då kör jag ett antal goda skämt i ämnet. Okej? Ni fattar? Jag ska ta ett exempel. Så bara röka först. Stå kvar, stanna. Okej, ett exempel. Jag står vid en busshållplats. Hur god är den då? Ha? Typisk stand-up, ni vet vad jag menar. Och så kommer bussen, står ej i trafik på den. Ha? Vadå, ej i trafik? Tror han att han kör hemma i garaget eller? Hur god är den då? Röka, stå kvar, stand-up. En till, vi står vid hållplatsen. Kommer bussen, ej i trafik på skylten. Då tar jag också upp en skylt, inte jag heller. Hur god är den då? Röka, stå kvar, stand-up. Sen ska det vara politisk satir också. Riktig stand-up. Irriterar makthavarna. Politiskt obekväm. Det är äkta stand-up. Det ordnade jag det med. Politisk stand-up. Det var Clinton och Tony Blair och Göran Persson. De skulle tävla och se vem som kunde vara längst tid in hos en get. Först gick Clinton in. Han kom ut direkt. Fan vad luktar skit. Sen gick Tony Blair in. Han kom ut efter en minut. Fan vad luktar skit. Och sen så gick Göran Persson in. Och då kom geten ut. Fan vad det luktar skit. Okej, röka, stå kvar. En liten till bara, en personlig. Vet ni varför El Paso, alltså jag själv, alltid har nära om jag vill ta mig ett järn? Överkroppen är bar. Hur god är den då? Ha? Jag lämnar er, dörren är där, jag hittar själv, säger vi stand up. Hallå. Men Henry, vad är det som händer? Det är för tokigt är det. Han var rolig han. Ja, men det var väl det som var meningen. Ja, det tror jag. Nu blir det sång och musik, en laddad stund med Sivert och Leva. Jag vet nog vad du helst av allt vill ha. Jag vet nog vad du helst av allt. En laddad stund med mig. Det vet jag att du alltid önskar dig. Jag vet att du kan få det du vill ha. Jag vet att du kan få det du vill ha. En laddad stund med mig. Det kan du få när helst det passar dig. Det räcker att du bara visar ett visst intresse. Det räcker att du bara ger mig en liten vink. Det räcker att bara heja när vi träffas. Så står jag där med färdig blandad drink.
Jag vet nog vad du helst av allt vill ha. Jag vet nog vad du helst av allt vill ha. En laddad stund, en laddad stund med mig. Det vet jag att du alltid önskar dig. Vad tyckte du? Jag är oberörd. Alltså. Ska vi gå vidare i programmet? Ja, ja. Vi har ju en frågefåtölj i den här serien där vi varje vecka brukar pressa ner en aktuell person som vi vill ställa frågor till. Idag ska vi prata fallskärmsavtal. Välkommen före detta direktör Volmer Silkestad. Ni är ute efter att förlöjliga mig. Hur kan du tro det? Det är väl uppenbart med den här fåniga applikationen. Det här är showbusiness. Det hjälper publiken att förstå. Det är väldigt barnsligt. Det ökar ditt underhållningsvärde kolossalt. I min värld strävar vi alltid efter en viss värdighet. Men nu har du kommit till den andra världen, förstår du. Där har du kanske aldrig varit förut. Jag måste ju säga att jag i så fall föredrar den första världen. Om du inte passar dig kanske vi skickar dig till tredje världen. Ni ska vara snälla mot mig, jag är här gratis. Ja, men det har väl du råd med. Du fick ju 10 miljoner när du lämnade ditt direktörsjobb. Ja, och det skäms jag inte för. Tyckte du att du var värd 10 miljoner? Ja, det tyckte uppenbarligen min arbetsgivare också. Gjorde han verkligen det? Han betalar ju 10 miljoner för att bli av med dig. Det var ett avtalat avgångsvederlag. Om din arbetsgivare betalar dig 10 miljoner för att bli av med dig så måste det ha kostat honom ännu mer att ha dig kvar. Det där är elakt förtal. Nej, det är marknadsekonomi. Eftersom en så extremt kvalificerad person hade jag förhandlat mig till speciellt gynnsamma villkor. Om du är så extremt kvalificerad, varför var du då så rädd för att få sparken? Jag har aldrig varit rädd. Jag vet vad jag kan och är bäst på. Är det inte så att man brukar ta mest betalt för det man är bäst på? Jo, så är det. Och du hade 2 miljoner om året för att du jobbade. Och 10 miljoner direkt i näven om du fick sparken. Ja. Du är bäst på att få sparken alltså. Skulle jag medvetet ha misskött mitt jobb för att få ut min fallskärm? Vad tror du, Bibi? Ja, det tror jag absolut. Ja, då är vi överens på den punkten. Vi är inte alls överens. Jo, vi är överens, Bibi och jag. Tack för att du kom hit och lycka till med ditt nya jobb. Jag har inget nytt jobb. Det var roligt att höra. Tack i alla fall. Oj, nu ringer det på dörren. Det är väl inte första gången. Nej. Henry Fogelias. Ja då, han är här. Kom in. Jag är den store hypnotisören Dr. Summertime. Jag ska nu hypnotisera direkt i TV. TV-kändisen Henry Fogelias. Alltså, jaha. Sov, Henry, sov. Nej, men Henry, vad är det som händer? Han hypnotiserar sig själv. Det är ditt våld, herre. Vad ska vi göra med honom? Vi får nog bära ut honom. Ja, men då får vi ta en titt ut i världen så länge. Jag kan hjälpa till att bära. En titt ut i världen som sagt. Häng på. Tungvikt. Välkomna till Trögfattarföreningens årsmöte. Jag är glad att vi är så många. Det är viktigt för oss trögfattade. Ursäkta mig, herr ordförande, men jag hängde inte med där riktigt. Va? Vad sa herr ordförande? Jo, jag sa välkomna till... Välkomna? Ja, jag hälsade välkommen. Välkommen? Ja, jag hälsade er välkomna. Vilka då? Er. Oss. Skulle vi inte vara välkomna? Jo, jag hälsade ju er välkomna. Välkomna? Ja, det brukar jag göra. Jag kan inte påminna mig att vi brukar göra så stor affär av det. Nej, jag har hälsat. Jag hälsade när jag kom. Det gjorde jag också. Jag med. Ja, jag hälsade på alla, tror jag. Ska vi fortsätta? Jag har också hälsat. Jag hälsade också förut. Ja, jag med. Nu fortsätter jag. Hallå? Kan ni vara tysta? Under året har vi fått 13 nya medlemmar. Vill ni vara snälla och ställa er upp? Vill ni ställa er upp? Jaha.
Ja, så vi ska ställa oss upp. Jaha. Okej, nu fattar jag. Nej, vänta! Det är bara de nya medlemmarna som ska ställa sig upp. Nya medlemmarna? Vad menas med det? Hur vet man om man är ny medlem? Jag är inte ny medlem. Då ska du sätta dig ner. Ska vi sätta oss ner? Men jag ska väl stå upp? Nej, vi ska sätta oss ner. Alltså, ska vi sätta oss? Nej, hallå! Det är bara de gamla medlemmarna som ska sätta sig. Ska vi stå eller ska vi sitta? Är du ny medlem? Jag är inte ny medlem. Ska vi stå eller ska vi sitta? Gamla medlemmar ska sitta, men de nya ska stå. Då sätter jag mig nu. Då sätter jag mig också. Ni vet väl om ni blivit medlemmar under året? Är det inte lika bra att vi alla står upp? Ja, så blir det inte så krångligt. Det här är ju inte krångligt. Jag vill bara att vi som är gamla medlemmar ska få se hur de nya medlemmarna ser ut. Okej. Okay. Då sätter jag mig ner. Jag med. Är ni gamla medlemmar? Ja. Nej. Jag var inte med på förra mötet. Ska jag stå upp då? Det var jag, men det var mitt första möte. Då ska ju du stå upp. Det gör jag ju. Jag kommer inte ihåg när jag är första gången. Nej, hallå! Hallå! Kan ni vara tysta? Vi struntar i detta. Gör som ni vill. Stå eller sitt hur ni vill. Vi går vidare så vi kommer någonstans. Första punkten på dagordningen. Hur ska vi få in andra yrkesgrupper i föreningen? Vadå andra yrkesgrupper? Ja. Just nu är vi ju bara ekonomer allihop. Den här föreningen består plötsligt av Sveriges absolut förnämsta nationalekonomer, företagsekonomer. Ja, det måste helt enkelt vara på det viset att det finns ett samband mellan att vara trögfattad och högt utbildad ekonom. Förstår ni? Fattar ni? Fattar ni, frågar jag. Sädeslag. Välkomna åter till denna del av världen. Gladpack, program nummer 6 tittar ni på. Det går bra för Sverige, sägs det. Konjunkturexperter lägger fram fina prognoser hela tiden. Nästa år blir det ännu bättre, säger de. Med anledning av detta kommer här sketchen Konjunkturexperterna. Varsågoda, Feber och Streber. Hej Feber. Hej Streber. Det blir ett ganska bra år nästa år, du. Ja, det blir nog bättre än i år. Sämre än i fjol kan det i alla fall inte bli. Jo, det var det i förfjol. Vad var det i förfjol? Sämre än i fjol. Ja, men det kunde man ju inte veta då. Jo, det sa jag redan då. Vad sa du redan då? Att det var sämre än i fjol. När sa du det? I förfjol. Ja, men nästa år blir det bättre. Det sa jag redan i fjol. Sa du det i fjol? Ja. Att det blir bättre nästa år? Ja. Då är det ju i år du menar. Ja, det har du rätt i.
Varför sa du inte det då? I år blir det väl ganska bra också? Nej, det blir inte som i fjol. I fjol var det ju dåligt, sa du ju förut. Sa jag det? Ja, det sa du. Det kommer jag inte ihåg. Jo, det sa du. Ja, du sa ju att det ska bli bättre nästa år. Sa jag det? Ja, det sa du. Det kommer jag inte ihåg. Jo, det sa du. Det kommer du ihåg. Du, hur får du fram dina prognoser? Gissa. Ja, så du, det gör jag med. Nej, nu ska jag gå och göra ett uttalande. Ja, så det ska jag också göra. Vad ska du säga? Det säger jag inte. Jag ska inget säga. Inte jag heller. Då säger vi det. Vi säger så. Det säger vi. Som sagt. Du, vad har du i väskan eftersom du håller den så högt? En overhead-projektor. Ja, vad ska man tro? Oj, nu ringer det på dörren igen. Öppnar du då? Nej. Ja, ja, ja. Henry Fågeljas. Ja, nej, kom in. Hej, det är jag som är ringaren i Notre Dame. Får jag låna telefonen? Jag måste ringa. Ja visst, följ med bara så ska jag visa. Men Henry, vad är det som händer? Ja, det är för tokigt är det. Men ni kan väl ta en titt ut i världen så länge. En titt ut i världen, all right. Det får vi göra då. Häng på, häng på. Barnkammare. I den magiska tårtan bor Twinkle Twankle Twonkle Twast. Visst, han är född till filur och minister. I hans urgröpta hatt finns en hassebassekassewiskis som är släkt med tant Keso och Krister, som äger en flygplats i Azerbaijan, i dalen där tranorna trallar. På berget intill växer lim och banan som kommer när husbonden kallar. I den magiska tårtan bor Twinkle Twankle Twonkle Twast. Han är liten och lång på en gång. I den magiska tårtan bor Rally Mally Valli Fisdis. Det är trångt ty han är tjock som katten. För där bor som bekant även Twinkle Twankle Twonkle Twastvis, som dessutom hyr ut rum i hatten. Nu väntas besök av bror Fnatt Knatts Pattratt, som är känd för sin kroniska vinkel. Dessutom så kommer nog Bosse i natt. Han är svåger till Rally och Twinkle. I den magiska tårtan bor Twinkle, Rally, Flask och Bosse. De är fyra och fem i sitt hem. Snart
till jorden platt som en landningsbana. Så kommer jorden att se ut när jag är klar. Och då kommer alla att åka omkring som pingpongbollar i enmanssatelliter för att leta efter en ny planet som är rund. Och plötsligt kommer de att hitta en och bosätta sig där och anställa en ny gubbe på en ångvält för att göra den platt. Och så kommer alltihopa att upprepa sig. Vad som har varit kommer att vara och vad som hänt kommer att hända. Intet nytt sker under solen, så står det i Bibeln. Tänk på det en annan gång, ni nyfrälsta nynissar som jagar nyheter. Hur nytt det än är kommer alltid en gubbe på en ångvält för att platta till det. Och så blir det bara en landningsbana av alla nyheterna. En landningsbana för nya nyheter som omedelbart ska plattas till. Men mitt arbete kan avbrytas om jag får bättre betalt än vad jag har nu. Även jag lyder under marknadskrafterna. Och just nu är det de som vill ha en platt jord som betalar bäst. Jag lyfter på hatten och ångar vidare. Än är det mycket kvar att platta till. Trumvirvel. Vi är tillbaka igen och här sitter vi vid debattsoffan som ni säkert känner igen vid det här laget. Här är vi ovanligt många idag och det är dessutom ett ovanligt ämne vi ska ta upp. Ja, våra gäster idag, det är dessa fyra herrar som ni ser här. Det är Yngve Börjesson som är bankkamrer, Ronny Pollux som är egen företagare och har en egen persiennfirma, Lars-Arne Svärd, taxichaufför och Bengt Bolero som är poet. Välkomna. Ni fyra har en liten udda sak gemensamt, eller hur? Ja. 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 Kan ni berätta vad det är? Ja. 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 Ska du berätta, Yngve? Vad är det som är så speciellt med er fyra? Vi är vänner. Jaha. Ja. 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 Vi är aldrig ovänner. Nej, fantastiskt. Ja, vi har alltid samma åsikter om allting. Jaha. Och ni träffas ofta? Ja. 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 Vad gör ni då när ni träffas? Vi sitter hemma hos varandra och är överens bara. Jaha, hur då? Ja, vi bara gör det. Hur går det till? Kanske vi kollar på något tv-program. Och så säger någon, till exempel Ronny, vad kass säger han. Då säger vi andra det också, vad kass säger vi. Är det så? Ja. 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 Men tycker ni så då, allihop? Att det är kass. Ja. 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 Det här låter ju alldeles fantastiskt. Är ni aldrig ovänner? Nej. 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 Ja. Ni verkar ju vara så olika. Ni har ju väldigt olika jobb alla fyra. Ja. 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 Men det är inget problem. Nej. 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 Och det är ingen sex inblandat? Nej. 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 Bara vänskap. Ja. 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 Tänk ändå. Ja, det är bara att gratulera. Tack. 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 Hur träffades ni? Nej, det var en slump. Berätta. Ska jag? Ja. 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 Ja, det var på vårdcentralen i väntrummet. Vi var där alla fyra och det var innan vi alls kände varandra. Jag var där för magen, foten, huvudet, röva. Var ni inte riktigt överens i alla fall? Jo, förlåt. Vi bara skämtade lite. Det var ett skämt. Vi var där för magen. Alla fyra? Ja. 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 Vad hände sen då? Jo, vi satt där och väntade då jättelänge. Och efter 6 timmar så hade det inte hänt någonting. Vi hade inte sett en människa. Den var nedlagd, den vårdcentralen. Men ja, vi blev inte arga, vi blev vänner. Blev ni bra i magen? Ja. Ja, ja, ja. Vad är hemligheten med just er, tror ni? Varför har just ni lyckats bli så fina vänner? Personkemi. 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 Ja, personkemi. Vad har ni för planer då för framtiden? Vi räknar med att vara vänner i flera år framöver. Och om inte det går så hoppas vi att vi kan vara vänner i alla fall. I
kommer väl inte längre. Vi får inte igång någon konflikt och ingen debatt heller. Alla kan ju inte vara ovänner här i världen. Nej, tack för att ni kom hit. Tack, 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 tack. Och i denna fina anda passar det kanske extra bra att bara lugnt och stilla glida in i hela den här seriens mjuka final. Var finns det någon som jag? Var finns det någon som jag? Var finns någon som jag? Var finns någon som jag? Var finns det några som vi? Jo, det finns det överallt. Hela världen kryllar ut av folk som du och jag. Överallt. Och det föds nya exemplar varenda dag. Överallt och ingenstans finns just denna sorts schimpans som vi alla räknas till, även om vi inte vill. Överallt får vi mer och mer gemensamt här på denna jord. Överallt får vi samma gester, ideal och samma ord. Människan är helt unik, ingen är den andra lik. Har vi lärt oss som bekant, men det är nog inte sant. Ja, kära tittare, vi tackar för den här tiden, Bibbe och jag. Det var en glädje för oss att få dela denna lilla stund av tv-kvällen med er. Vi drar oss tillbaka till tv-soffan nu igen. Och det här lilla hålet i tv-tablån fylls med nya nyllen. Var finns det någon som han? Var finns det någon som hon? Var finns någon som han? Var finns någon som han? Var finns det några som ni? Jo, det finns det överallt. Världen är en liten damm och ankorna är vi. Stöter på en bekant som frågar så. Du och jag har setts, men var? Då finns detta enkla svar.